Ja, tjena. Jag har ju fått lite bannor här av vänner och andra att jag promotar andra artister. Vilket jag naturligtvis även kommer fortsätta göra i framtiden. Men något låg det väl i det eftersom jag har två stundande spelningar på G. Så därför har jag gjort en liten Bob Dylan rip-off här. Och ska nu visa hur detta går till. Först håller jag upp den här lappen där det står att jag spelar på St. Gertrude den 13 november. Och det är Dr. Rock som håller i detta fina evenemang. Och det är mycket, mycket trevligt, mycket, mycket bra lokal. Och fantastisk publik hoppas jag. Det är alltså torsdag den 13:e och det är klockan 20:00. Och priset vet jag inte riktigt än, men det är i alla fall snällt mot din plånbok. Mindre än 100 spänn. Kom igen, jättegärna. Det är en torsdag. Det kan bli den bästa torsdagen i ditt liv. Nästa. Kan du inte på torsdagen så kan du säkert på lördagen. För då spelar jag på Bakfickan i Malmö. Också ett väldigt, väldigt trevligt ställe med god mat. Där kör vi också precis som på St. Gertrude, hela bandet, fullsättning och kanske även lite nya låtar denna gång. Lördagen den 15:e alltså, där är priset satt. Och om du håller kvar så kommer det här. Nej, det kommer här. 60 balubas, det är inte mycket att orda om. Det klarar du. Ta med dig halva Malmö också, så blir det ännu roligare. Syvende och sist vill jag bara säga varmt välkommen, eller välkomna om ni är flera som sitter framför datorn, till båda spelningarna. Kan ni inte på torsdagen så kan ni säkert på lördagen. Det vet jag. Men som sagt var, hjärtligt välkomna. Det kommer bli urkul, tror jag. Vet jag. Hej!